vänster 2 plus. Höger 6 över krön. 120. Höger 5 minus. 100. Vänster 5 minus över krön. Nype 3 minus. Alltså nype 3 minus. Höger 5 minus. 100. Höger 3. 120. Alltså 3. 120. Vänster 4 plus. 120. Höger 4 plus. In. Vänster 5. 300. Line. Vänster 5 i kort. Höger 4. Vägskäl. 60. Krön till. Vänster 3. Öppnar lång. Alltså krön till vänster 3. Öppnar lång. 60. Håll höger över krön. 60 över bro. Vänster 5. 80. Höger 3 plus. Och det där framme 3 plus alltså. 50. Kort vänster 5. 80. Lite krön 40. Kort höger 2. Kort höger 2. In. Till. Höger 4 över lite krön. Öppnar lång. Håll höger över 60. King 60. Höger 5 över krön. Lada sen vänster 2. Alltså vi ladan sen vänster 2. Höger 3 plus ner. Och vänster 2. Höger 2 in. Vänster 2 öppnar. 40. Vänster 4, höger 2 plus. Som ny för 2. Vänster 4 minus, höger 4 minus över krön 60. Vänster 5 minus. Håll höger över 50. Vänster 2 är vägskäl. 50. Andra. Vänster 4, 50. Vänster 2 över litet krön. 80. Höger 1 i vägskäl. 40. Kort höger 5. Vänster 4 plus. Håll höger över 60. Kort vänster 2 i litet krön. I höger 4 plus. 80. Håll vänster till höger 2. Och vänster 2. Öppnar. Håll höger. Krön. Vänster 3. Höger 2. In. Vänster 5 minus. Upp. 50. Höger 5 över krön. I vänster 4 plus. Och nyper 2. Alltså nyper 2 bakom. Öppen höger 2. Sen nyper 2 här. Öppen höger 2. Kort vänster 2. Till. Höger 5. Vänster 3 plus. Öppen höger 2 minus. Vänster 5. Som nyper 2 över krön. Halv lång. Höger 4 plus över krön. Vänster 3 minus. Och höger 2. 80 över 2 krön. Vänster 4 plus 40. Höger 3 upp. Öppnar över krön. 60. Vänster 5 minus. Och höger 2. In. Till. Vänster 4 över krön. Öppnar. 60 över krön. Höger 2 plus. Vänster 5. Höger 5 minus. Vänster 3 minus. Öppnar över krön. Till vänster 2. Och höger 2 som öppnar 40. Vänster 2 plus. Kommer där nere. Höger 5 minus 60. Krön. Vänster 5 plus över litet krön. Och höger 2. Håll här bort. Höger 2. Öppnar lång. Till. Vänster 3 plus. 40 över krön, vänster 5 minus 40. På höger 3 minus i vägskäl 80. Håll vänster. Till höger 4 plus. Vänster 6. Till höger 5 plus över krön och vänster 2. Som öppnar långt. Till.
höger 2. Vänster 3 över krön. 40 över krön, höger 4. Till vänster 2. Håll höger över 60. Vänster 5 plus. 80 över krön. Vänster 5 plus 80. Krön till vänster 4. 5 minus 40, höger 2. Och håll vänster över 50 krön. Höger 4, 60. Att hålla höger 4, 60. Höger 2 över krön och vänster 2 plus. 60 över krön. Höger 6, 2 gånger. Håll vänster och höger 4 plus 100. Höger 6 över krön 120. Och vänster 5, 60. Håll höger 4 plus över krön här borta nu. Jag vet inte riktigt vad det är nu, Daniel. Jag vet 4 plus här. Vänster 3, 40, höger 3, höger 3. Ja, fan är du. Vänster 3 över lyft då. Det där är höger 3. Det här är höger 3, ja. Och så är det vänster 6, dyper 3 plus över litet lyft, 80. Nej. Nej, jag vet var det är någonstans. Vet du? Ja, bra. Det kan vara lugnt. Det är här. Trean är här. Och trean där, okej. Okay. Lyft, 80. Vänster 5 plus över krön till håll vänster 80 och höger 2. Över krön, in 80. Alltså höger 2 över krön, in 80. Kort höger 6 över krön, 40, vänster 4, i höger 6 över krön, till vänster 5 plus, upp till krön 50, på vänster 4 plus, in 120, höger 5 minus, höger 5 minus där framme nu, in 200. Vänster 4 minus, tänk på att det halt här inför mål nu. Till höger 6 över krön. Och mål. Bra kört, Daniel.